början av rehabiliteringen så kretsade mycket till att få henne upprätt. Hon kämpade på trots att hon nästan var svimfärdig. Jag hade många nedgångar som gick rakt mot mig många gånger. Och då låg jag i timmar och bara grät. Ja, det är svårt att tänka att det har gått så kort tid för Emma. Att det är bara 1,5 år sedan det här hände. Så att det gör att hon är en fantastisk förebild för alla andra som kämpar i liknande situation. Ingen människa ska någonsin få trycka ner mig. Och det har gett mig vilja, en stark vilja att vilja kämpa. Varmt, varmt välkommen hit, Emma. Det är helt fantastiskt att sitta här idag med tanke på det vi ser i inslaget här. Hur mår du idag? Jag mår mycket bra idag faktiskt. Ja. De här bilderna som du ser, minns du har varit, är det samma person hela vägen? Ja. Mm. Fast den här personen har vuxit hela tiden. Alltså i mitt inre, i mitt sinne. Jag har vuxit precis hela tiden. På vilket sätt då? Hur har du vuxit? Till det bättre. Absolut. Blir du starkare hela tiden? Ja. Både fysiskt som psykiskt. Mm. Det är ju när man lyssnar till de människor som pratar det här inslaget om hur illa däran du egentligen var, så känns det som att det sitter. Jag undrar att du sitter här idag. Ja. Hur har du funnit drivkraften i att kämpa vidare, att gå igenom hela den här processen till det där du befinner dig idag? Drivkraften, den har framförallt kommit från min familj och från mina närmaste vänner. Ja. För jag förstår att när du vaknade ur koman så minns du ingenting vad som hade hänt. När förstod du vad det var som hade hänt? Ja. Det var nu några månader efter. Fast precis i början när jag vaknade upp till liv igen. När jag vaknade upp och liksom kunde se och sådana saker igen. Då jag kommer ihåg det som att det kändes... Det var läskigt. Det var en skrämmande känsla. Vad var det som var? Vad var det som var läskigt? Alltså... Att ligga på sjukhuset och inte känna en människa, till exempel. Var det färger, dofter? Ja, alltså allting. Den huvudsakliga färgen som jag kommer ihåg från sjukhuset, det är färgen vit. För den återfinns överallt på sjukhuset. Alltså från sängkläderna till doktorns rock, till överallt. När slog det dig att du hade varit nära att dö? Ja, det har jag hela tiden vetat. Det har aldrig slagit mig, utan det har alltid funnits med mig. Mm. Liksom. Hur mycket minns du av det som hände den där dagen när du blev så misshandlad? Jag tror inte jag minns någonting. Det har inte kommit fram några lyckor än från just den dagen. Jag vet inte om det ska vara bra eller om det är dåligt, men... Vad är det sista du minns att säga före det som hände? Ja, det vet jag inte riktigt, nej. Alltså, jag minns i alla fall Kasper. Han minns jag väldigt tydligt. Mm. Kasper är då din före detta pojkvän, som var den som utförde misshandeln och sen dömdes till fängelse i 12 år. Mm. Kan du förlåta honom? Jag tror inte det. Och jag tror inte jag ska göra det heller. Just som jag känner idag så känns det som att jag aldrig någonsin skulle kunna förlåta honom för det han gjorde mot mig. Mm. Och för det som han har gjort så många andra också. Mm. Gör det dig starkare i det att du inte... Att du tänker resa dig, att du inte låter någon annan bestämma över ditt liv? Ja. Ja, det har gjort mig mycket starkare än detta. Hur har
resan varit? Du säger att du har blivit en bättre människa och en bättre person, men när du vaknade upp där och du kunde inte tala och de gjorde 7 hjärnoperationer och sådär. Hur arbetade du dig framåt så att när du lärde dig tala igen, prata? Ja, alltså jag hade ju min familj till hands väldigt mycket. Precis. Precis, alltså början av rehabilitering, ända fram till slutet av rehabilitering. Alltså, de har alltid funnits där för mig. Det har de. Mm. Och det är jag så jäkla glad och tacksam över. Mm. Och sen mina vänner också, mina närmsta vänner, de har också verkligen funnits där. Och även om jag har fått fler vänner idag så jag kan bara vara tacksam och glad. Hur var det när du första gången kände att nu kan jag prata igen, nu kan jag ta mina första steg? Hur, ja, hur var det? Alltså, allt har ju kommit i steg. Så det har liksom inte liksom pang bum så har jag kunnat prata igen, utan det liksom var, alltså jag började med något ord, alltså de försökte få ut luft ur min mun, alltså jag har fått lära mig att andas igen framförallt också, alltså för att tala så behöver man få ner luften i magen och allting måste ju komma upp på rätt sätt. Och, verkligen från allra första början att lära sig andas till och med har jag fått gjort. Det måste varit många segrar på vägen men också många misslyckanden. Ja, ja. Blir du matt av att allting är en kamp? Ja, alltså, men idag när jag ändå har kämpat mig tillbaka så har jag att jag kan det mesta igen helt spontant. Det känns, då blir man ju inte lika matt lika snabbt och lätt som precis när man bara ligger i sängen och inte kan göra någonting. Men ja. Vad är det du jobbar på idag? Vad befinner du dig i rehabiliteringsprocessen idag? Ja, idag har jag börjat på en skola, folkhögskola, där jag rehabiliteras. Jag tränar sjukgympa och ja. Hur mycket av saker som du kunde innan, tänker rent intellektuellt, hur mycket av dem är det som kommer tillbaka, den typen av kunskap? Det vet jag inte, för det är ändå lite för tidigt för att säga än, känner jag. Men du har ett mål. Ja. Vad är det för någonting? Det är att jag ska bli så bra som möjligt igen. Och för att kunna bli självständig. Klarar det helt på egen hand. Men sen har du ett litet drömyrke också som du drömmer om. Ja, men det är väl mest för att rättvisans skull. Kan du berätta vad det är för jobb vad du helst vill göra i framtiden? Ja. Alltså jag har ju massa olika drömyrken egentligen. Alltså det går ju från steg till steg. Så när jag gick på gymnasiet eller när jag valde inför gymnasiet så var det arkitekt eller modedesigner som jag var ute efter. Men idag så vet jag inte riktigt. Det är lite sådär. Man vet, jag vet inte riktigt än. Men eftersom jag har blivit väldigt mycket för rättvisa idag så känns det som att en dummare i en rättegångssal hade varit något som hade lockat mig. Rättvisa måste vara oerhört viktigt efter. Det är oerhört viktigt. Mm. Mm. Är det även i små saker i livet att se rättvisa och orättvisor? Ja. Hur är det att bli utsedd till årets kämpe som svensk hjälte? Ja, det känns jättefint. Alltså det är som ett pris. Alltså vi ser ett pris, men det känns som att det känns bra. Känns det som att du får hjälp i din kamp, vilket är att komma tillbaka? Att någon ser dig, blir du starkare av en sån utnämning? Ja, det blir man. Vad tror du att du alltså din kamp som är otroligt imponerande här, på vilket sätt tror du att den kan hjälpa andra som befinner sig i liknande situationer? Ja. Det är väl den raka och ärliga sanningen att man aldrig ska ge upp. Aldrig någonsin. För att förr eller senare så vänder det. Bara du kämpar. Fortsätt kämpa så vänder det en vacker dag. Mm. Är det andra som hört av sig till dig nu när din historia börjar bli offentlig? Ja. Som har varit med om liknande? Ja, många. Hur känns det att höra och läsa om andras upplevelser?
Ja, alltså jag känner, alltså det visst känns ju inte alls, det är ju inte kul att behöva läsa om att ja, den och den har gjort hem, har hänt, har varit med om det. Men alltså det är viktigt, det känns som en viktig del i min process, min rehabilitering också. Mm. Ja, Emma, det, du, hoppas du får en väldigt trevlig kväll då på Svenska Hjältagalan. Ja. Och, grattis ifrån oss. Precis, och tack så jättemycket för att du kom hit och berättade din historia. Ja. Otroligt, otroligt härlig drivkraft i dig, verkligen. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi är strax tillbaka.